fan tvärt att vi behövde gå till två olika affärer. Ja, nej, det är ju dubbla vägen hem så att säga. Jag vill ju inte missa bingolotton sen den började i 8, va? Så du, din jävla bingo. Tjena grabbar, vad gör ni? Ska ni med in eller? Jag vet inte. Ska ni med in på Kiruna? Nej, alltså jag har köpt dubbellott till bingolotton ikväll. Jag... Nej, vi går hem istället. Vi vill ha mer pengar på poker, eller hur? Plus, jag tror det här är riktigt coola grabbar, vet du? Vi kan med i någon nice krets här. Ja, det här är vår chans. Vi är två man kort vid pokerbord. Jag tycker vi kör på det här. Det är fan... Han ser ut som en härlig glidare. Kom nu, för fan, snubben är kostym. Välkomna in, grabbar. Fan, kammare, det ser för jävligt ut. Okej. Hey, vad fuck gör du? Sätt dig ner. Vi är inte ens på poker här för någonting. Alltså, jag har hört talas om det, men nej, jag har aldrig spelat det. Men för helvete. Jag tänkte på att börja spela nätpoker en gång. Det är liksom att om du inte har dina kort så kan du lägga det utan att satsa. Slipper du förlora. Jag förstår. Ska jag lägga korten där i mitten? Ja. Okay. Jag är också cool där. All in. No. I can't cold. So you can't bet your chips if you're already folded. No bet. No. Well, do it yourself if you can. No, take back your marks and yeah. English very well. Bara ta din mark, okay. Sitt här och köp den, okej? Okay. Okay. Fan, du får inte skämma ut oss någon mer nu. Jag gör så gott jag kan. Tror du det är lekstuga eller? Nej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Han är lite efterbred, han var tappad vid födseln. Lika fan. Det är inte hans fel. Snälla, lägg undan kniven. Sa att jag har lik han? Du säger åt han, skarpen. Kör käften. Alin. Är det lugnt om jag bettar min splitternya Rolls Royce? Som man brukar säga, Rolle. Alin. Walla, jag går Alin för.
Inte sportfifa. Vad ska vi göra nu? Alltså, de har ju bettat allt de har. Ja men käften, det är lugnt. Jag har sett här på TV, okej. Okay. Ja, all in då. Jag är inte rädd här inte. En fläskfilé. Det är rätt att takta. Jag går också all in. Jag också en fläskfilé. Ja, vad fan. Det där är ju en fryst fläskfilé. Åh, nej, nu är det kutt, ja! Burrito, la pizza, Vesuvio, tequila, guacamole, la puta, la pizza. För i helvete, det är en fryst fläskfilé. Är du sosse, eller? Vad spelar du för då? King of puta! Vadå, vad spelar du för då? Det ska ändå tillagas. Du är sjuk. Alltså, jag fattar du har inte förstört. Dealer, excuse me dealer, but can't I bet frozen fläskfilé? No, the one rule is no frozen fläskfilé. Vad har jag gjort? Sir, you can't bet your chips if you're folded. I can't bet my chips? No. What about my Doritos? Doritos is more than just chips. Chips.